Men då så, då har vi en Q&A med Alexander Lexell och Allen Kasumovic. Hur mår ni, grabbar? Fantastiskt. Mycket bra. Ja, bra väl. Vi har ju några frågor som vi har kommit upp med och som våra fans på sociala medier har fått ställa. Och jag tänker att vi kan hoppa in på en gång. Vad gör ni när ni inte spelar fotboll? Det är jobb, privat, det är, vad gör ni bägge? Golf. Golf. Kör vi båda tillsammans. Ja. Vi lirar ihop också. Ja, exakt. Ah, jajamän. Det är jag är bättre än han såklart. Men, du ser ut som att du vill ställa en motfråga. Nej. Han är just nu för tillfället är han väl lite bättre då. Men jag kommer. Okej, okay, ja, det är bra. Spännande på söndag. På söndag ska vi köra. Alla ni kan komma. Nej, men så det är gött. Sen softar man lite mycket serie. Nu är det ju sommarlov så nu har man ju haft lite gött. Annars är det kneg på skola. Ja, samma här. Jobbar som lärare. Så, och annars är jag med familjen, har en liten dotter på 6 månader, så det är mycket sånt. En fråga till dig, Alexander. Ja, visst. Det är ju att man hör ditt efternamn och så är det nog många av våra yngre supportrar som säkert alla drar 1+1 och får ihop 2. Är du släkt med Victor Lexell kanske? Jajamän, det är min kusin. Är det. De sjunger inte lika bra kan jag säga. Nej, men han sjunger på svenska, jag sjunger på bosniska. Så det är ju skillnaden. Men ja, vi är kusiner, vi är lika gamla. Så vi har ju växt upp tillsammans, spelat fotboll tillsammans. Han var lite bättre på att sjunga än mig, så han valde den vägen. Är du lite bättre än honom på fotboll då? Ja, lite. Han hade också kunnat bli bra, men han valde sången och det var där, någonstans var det ett hyfsat val. Så här i efterhand så kan man inte säga det kanske. Lite så. Och vi har också fått frågan, vilka är era favorit Premier League-lag? Tottenham. Come on, you Spurs. Ja, jag har ju inget så här favorit. Du är en sån tråkig. Ja, jag är ju det. Ja, det är. Men, du är sån som älskar fotboll liksom. Ja, men precis. Men jag ser fram emot, om man säger så här, jag ser fram emot att se Arsenal i år. För jag tycker de har något spännande på gång. men då gissar jag på att det är Spurs som gäller annars också. Och du har inget så här långt som bara. Nej, inget så. Okej. Okay. En fråga som jag har fått också är, hur är det att spela fotboll så på så pass hög nivå? Och blir ni någonsin nervösa? Ja, alltså nervös blir man ju oavsett alltså, vilken match man än spelar. Men om vi spelar liksom en seriematch, men även när vi spelar träningsmatcher och vi kan möta till 4-5, man får alltid den här lilla känslan av nervositet. Men jag tror att det bygger på det hela, att man verkligen älskar det man gör här ute och att man vill prestera också. Ja, exakt. Alltså det ligger i, vi har ändå spelat så pass länge och det är klart att när man väl kliver ut på planen så vill man ju ändå prestera. Så en viss anspänning är ju ändå bra, och exakt. Då tycker jag att man tar det på allvar. Precis, det viktiga är ju vad man gör med nervositeten. Man får inte låta den kontrollera, för då börjar man ju bli dålig liksom, och göra sånt man inte ska. Utan man får göra något bra utav det, ser liksom som att men detta är något jag vill. Och sen är det ju väldigt roligt. Otroligt roligt. Livet kretsar ju nästan kring det. Ja. Hela veckan går ju med att man liksom funderar på matchen som kommer. Exakt. Och nästan planera hela sin vecka utifrån det. Vad är det bästa med Trollhättan som stad? Allen har ju bott här hela sitt liv, så det kan han börja. Ja, men jag tycker så här att alla känner alla. Går man ner till stan så träffar man alltid någon som man känner. Och sen, jag gillar ju det här att det är ingen storstad, men inte jättelitet heller. Så det är väl det jag tycker. Ganska mysigt. Jag kan säga om, alltså för mig blir det ju lite Göteborg kontra Trollhättan. Och jag måste säga att den har varit mycket bättre än jag trodde. Trollhättan stad, om man ska säga så. Liksom, ja, från Göteborg en storstad kommer till Trollhättan mindre. Men alltså jag älskar staden. Jag kan ju till och med tänka mig att bo kvar här liksom
göra detta till min stad, om man säger så. Så nej, men det är bara för att du vill vara med mig. Ja, exakt. Det, så är det faktiskt. Så nej, fantastiskt stad. Fantastiskt stad. Det, jag tänker gissa på att ni hänger ganska mycket privat också. Svar ja. Inte helt otänkbart. Det är en väldigt bra iakttagelse.